Kör på utbakkanal. Nu är vi på en annan plöjning. Och ja. Det är lite mixter och lite bixter och lite hopp och lite studs. Så mår man ju ut då och ändra lägena på plogen när jag inte får tilterna som jag vill ha dem. Den gick lite bättre nu. Jag får in. Det var lite problem med när han ska lägga tilterna. Så vill han gärna resa rätt upp. Mot för när jag flögde på förra stället. Och så kan det vara ibland att man måste ändra inställningarna på tegplogarna. Beroende på markförhållandena. Det är inget mer med det, det är bara att göra det. Kanske behöver sänka lyftarmen eller vrida om inställningen på nivån eller någonting annat. Sen har det ju snöat under natten. Och det har regnat under dagen. Så att det är lite halt under sulorna på traktorn. Med gräsvålen. Men här smällar man fått av. Imorgon så ska vi harva. För det lät som de ville ha ett sådant. Jag hade nog hellre vänta, ja. Kärlen hade gjort sitt med tanke på att det inte plöjt här i fjol. Fan vet om inte jag hade plöjt om det här i höst som kommer. Kunde flicka säga när det kom något stort flygande. Ja. Jag hade nog kanske till och med plöjt om det här till hösten. Bara för att få upp mylla, för det verkar som om det var väldigt länge sedan som det var plöjt här. Jag är väl kanske lite överambitiös och jag är kanske lite pedant vissa saker, men jag tycker att ska det vara jord så ska det vara bördig jord och det ska vara myllig jord som ger någonting. Och har man en liten växtsäsong, då skulle ju fröna ha varit i backen nu. För att vi säger det här är Härjedalen och det är kargt här uppe. De kanske kommer igång maj, juni med jordbearbetning. I och med att det är så pass kargt och kallt länge med snösmältningen. Så skulle jag nog hellre så in vallen på hösten än att hålla på och krångla med på våren. Då är det annat att göra. Så det är en tanke. Får se vad jag hinner hjälpa dem med och inte. Jag är ju inte främmande för att jobba dygnet runt om det behövs. Ge mig bara kaffe och en burk med bullens pilsnerkorv så kan jag sitta och köra dygnet runt när det slutar. Så det löser sig väl. Nej, jag har ingen hållare traktorn och då blir det lite sådär.
gör så här då. Där är plogen. Och där är fårorna. Ja, det är inte fy skammel om det är. Det var en glad jävla hobbyplöjare som en annan, så duger det längre. Och det jag ställer till mig själv, då får jag ju harva. Så det, de där har tiltat över fint då. Och det är ju inte så jävla lätt att tilta över dem heller när det är fullt i sten. Så är det, men glad lördag på er, så nu vet ni vad jag gör i alla fall. Nej.